hel jävla bil. Vad ska vi nu egentligen? Ja, nu skulle vi kunna dra till flygplatsen. Eller ska man tanka bilen? Jag vet inte, vi ska ju tanka det först, eller? Vart har de tankt då? Inte någon i. Jag håller dit en bil. En bil, jävlar. Vad är det för bil? Ras. Ja. En gas. Ras. En vad? Ja. Ras äta. Vad fan är det? En bil. Har sprang ett zombie uppåt ett höger för? Han sprang inte upp i skogen. Sen är du lampan för. Det syns ju. Lör sig med night vision på. Om ni ska lysa om lampen. Nej, nu ser jag vad fan vi är. Håller vi sig ut. Det är inte så snabb i terräng inte. Vad sitter du och tittar på där bak? Jag vet. Han är en pedofil. Helt annat sitter med night vision i bilen. Men herregud vad steg den är. Här är det fin inredning också. Men jag har en snygg bil också, den är så här röd och fin. Jag vet inte, det är så jävla mörkt som ser. Den är inte rostig. Nej, den är helt fin. Är den? Mm. Wow. Vi kanske ska försöka hitta reservdelar till den. Vi har ju en scrap metal. Ja, men däck. Ja, det är helt... efter när vi kom till ett bensinstation. Ja. Jag vet inte vart fan vi är på väg. Någonstans. Vart ska vi komma till Sharon och bara, hä? Jag menar inte tanke vi bor. Jag vet inte. Tror inte. Vart är vi nu? Jag vet inte. Vi lär ju åkt förbi Staria, eller? Eller nog vi? Jag vet inte andra hållet. Vi är i kabanin, tror jag. Ja. Jag satte en waypoint på en Novi. Ja, det är 2700 meter på Novi. Det finns det inte. Alltså, det bästa skulle vara om han blir av. Ja, fan, vi ska fixa den. Vad för något? Uralen! Vart är Uralen? En annan sör. Inte en lastbil? Jo. I'm very good driver, yes. No. Nej. Skitigt vad det är tjuriga av oss. Ja.
fattar inte hur vi fixade den här bilen liksom. Vad sa du? Jag fattar inte hur vi fixade bilen. Galen. Det är jag som inte alla delar utom ett däck. Mm. Jag hittade en fuel tank. Jag hittade 3 däck. Motor. Jerry can. Jag vet inte vad vi ska nu. Men det sades ju bland annat flygplatsen var att hitta vapen. Vi åker ju tankar upp den för. Varför? Varför? För att vi kan åka gömma den sen. Ja. Jag kollar hur mycket slott de har. Att helga åt vänster. Jag får inte se. Du är ju blind. Allting är jävligt mörkt om man är åt vänster. Ja. Det är fan kul. Det är ljus som fan. Exakt, det här var det alltså. Ja. Gipar då? Är det en gas då? Eller inte vad vet jag? En gas eller inte, den ser inte ut såhär. Den är snabba ju. Jag vet inte vad den heter. Gas. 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 Jag vet inte. Skoda? Ja, det kan det vara. Det är för fan en Skoda tror jag. Nej. Vad har Skodan för färg då? Är den röd? En röd fylld med grejer på taket, ja. Nu är bensinen röd. Hur fort går den? Det går typ 80 eller 90 på väg och 20 på gräs. Det kan vara den här. Den finns i Star Sol. Vad heter den då? Skoda. Ja, det kan vara en Skoda, jag är inte säker. Ful är den här fan. Ja, det är ganska fint faktiskt. Har du rasen ifrån 7 sittplatser? Det måste vara Skodan. Nej, var Skodan. Det står ju RAS. Det är ju RAS. Men det kanske finns olika modeller av RAS, inte fan. Det står att det var fyrhjulsdriven. Jag har ingen aning. Det blir kanske buggat eller något, inte fan vet jag. Det är säkert en hackad bil. En hackad bil. Jägge. En hackad bil, ja. Skulle jag vara honom. Nej, det är ju så här grejer man inte kan tanka via. Helvete. Vad fan ska vi då? Jag försöker gå ut och kolla om det finns något till. Jag håller på att kolla här på Insta. Bilar vi. Ingenting, jag tror. Jag sitter för att sätta. Det är verkligen qualified, right? Vad ser jag lamporna? Vad ser jag inte ett skit?
kameran. Vänta lite. Jo, fortsätt jag framför, det var väg. Tuta inte fan. Här framme kanske det finns någonting. Vänta lite, sakta in. Nej, fortsätt. Vad gör du? Jag glömde att man svängde med musen. Jag skulle försöka hålla sig. En cykel! Låt oss cykeln. Ja, det är en cykel. Så, kör. Vi kör idag. Jag följer dig. Gör det. Fan, nu har vi fordonspark snart. Har ni skift? Jag gör ju. Har du mycket bensin kvar? Nej. Inte bra, inte bra. Någon som cyklar? Jag. Har du förbi den? Han råkar paja däcken. Gå och håll på cykeln bara. Jag ska kolla om det finns någon bensingrej här. När du kollar det så stänger jag av motorn. Kom tillbaka till vägen. Nu har jag koll. Fan vad det svänger, jobbigt cykel här. Det finns ingen idé. Vart är du? Jag kommer bakom. Va? Jag kollar kartan, vänta. Okej. Fan, hoppar du ut för? Fortsätt ju bara på vägen, rakt fram. Och sen ska jag svänga vänster, det är en lång bit. Jag kommer med cykeln i lugnet. Cyklar, fast nu gör jag det! Var ska jag svänga vänster? Det är en jävla lång bit, det är bara att köra. Jag tror inte jag kommer dit. Ja, det finns typ inga andra ställe, inte vad jag vet om det. Det är en jävla bilar som har gått utomhus. Va? Du. Det var nytt och vanligt. Ja. Fan, det är en jävla rallyväg här. Vad kvar, för det är typ så här. Det heter Chaco. Någonting. Cool. Där finns ett annat där. Hur långt har du kommit till? Hur fan ska jag veta? Klicka på kartan så det märker ut typ bättre Chaco eller vad fan är. Chaco? Aj! Vart fan ligger det? Ligger om du kollar mellan 097 och 087. Hur långt som helst är det? 0 va? 097, 087.
Aslänge tidigare. Så du åker ändå dit va? 0970 87. Vad fan ska vi annars åka liksom? De har för fan blivit det Vishnor. Ska vi till Chakovka? Ja men Vishnor är ju för fan ännu längre. Nej jag vill inte. Vi var vid Gugglo va? Jaså? Det är bara 650 meter dit för fan, det är inte ens långt. Tror du vad vi står i? Men det är huvud eller? Vi var vid Gugglo va? Ah. Jag tror att vi kollar på kartan inte den. Ah. Ah. Så det är bra, jag cyklade till upp kartan innan jag cyklade så fick vi in i det där jag bara hoppa. Vi pajade cykeln va? Jag tror det är hit när vi ska. Jag hoppas att det finns någon bensingrej där. Då vet du inte om det finns där. Nej, jag chansar bara. Vänta! Kör. Är ni där eller? 300 meter. Jag tror inte det finns någon bensingrej. Den står bakom huset.